Thomas och Andreas, välkomna till presskonferensen efter matchen Timrå-Malmö. Och vi låter våra gäster Malmö börja analysera matchen. Varsågod Thomas. Tack. Jag tycker att det är en ganska jämn match. Jag tycker vi kommer ut ganska bra i första perioden. Vi blir lite långa i laget ett tag där. Tycker vi rättar till det ganska bra andra. Och jag tycker någonstans 60 minuter förtjänar vi i alla fall en poäng. Vi får inte den poängen. Och det svider faktiskt idag. Det är surt. Men så är det ibland. Vi får upp på hästen igen och analysera det här. Det finns många saker som vi gör ganska bra idag. Och det får vi ta med oss. Backsidan prövat att ställa nollas. Tycker du det känns det ändå helt okej idag? Ja, jag tycker backsidan gör ett bra jobb. Jag tycker Badinka spelar stort. Jag tycker Galvas gör det bra. Jag tycker faktiskt alla sex backar spelar på en bra nivå. Så att, jag har ingenting att anmärka där egentligen på det. Jag vet faktiskt inte. Det... Ja, om jag visste det så skulle vi nog inte göra det. Men det är små saker. Egentligen så ser jag sett över hela matchen så tycker jag att grabbarna, vi kör och vi kämpar. Och vi håller oss mycket till strukturen som vi har pratat om innan. Så att, som jag var inne på, jag tycker vi ska ha en poäng här. Varsågod Andreas, skattelseger. Tack så mycket. Om vi börjar med de två första perioderna så är vi väl inte jättenöjda. Jag tycker att vi slarvar ganska mycket med pucken. Det känns som att vi får inte tag på dem i anfallszon. De får vända. Sen all heder i sista perioden tycker jag ändå att vi hittar energin. Vi börjar ha lite snabbare spelvändningar och få ner pucken djupare på dem. Och sen får vi utdelning också. Men försvarsmässigt så är det ju bra. Och sen till slut så får vi hår på dem och det gick vägen. Men det är en jämn match. Absolut. Inga powerplay på hela matchen, säger du? Ja, kanske ska få med oss ett i alla fall kan jag tycka, men jag lägger ingen större värdering i det. Det såg rätt upprörd ut när ni åkte på andra utvisning där, 5-6 minuter kvar. Ja. Vad var det upprörd? Jag ser inte det, jag står ju nästan längst bort vid backarna där, men ja, det, jag kan inte riktigt svara på det. Vad penalty kill från er? Ja, väldigt. De klev upp stort där. Framförallt backarna, Tim Eriksson, han har riktigt bra blocks. Nej, men det var bra i boxplay, absolut. Kan du säga några ord om Anton Bedins insats också då? Nej, men jag tycker han är på helt rätt väg. Jag tror att det är sjätte matchen för han. Egentligen är det nästan försäsong kan man tycka. Men man ser benen börja gå ännu fortare och han är stark på pucken. Och jättekul att han får utdelning också. Han skapar rätt mycket innan det där målet också. Ja. Det händer mycket kring honom. Nej, men precis. Jag tycker att han har jobbat sig till det, så det var kul att han tog betalt också. Vad